Behöver du behörighet till vidare studier? Eller läsa till kurser för att få ett fullständigt gymnasiebetyg? Vill du bredda dina ämneskunskaper och skaffa dig en större kompetens för framtiden? Här hos oss på Kompetenscenter kan du läsa en mängd olika kurser på grundläggande och gymnasial nivå. Våra behöriga och erfarna pedagoger erbjuder kurser i klass, på flex, distans och kväll. Så det ska fungera att studera även för dig som arbetar, är föräldraledig eller i behov av extra anpassningar och stöd. Vi använder digital lärplattform. Vill du veta mer om vilka kurser du kan läsa hos oss? Besök då vår hemsida.